Står vi här med Dalens Urban Karlsson. Snart drar vi igång årets Scandic Cup. Äntligen, känns det som va? Känns otroligt kul. Vi är verkligen toppmotiverade, hela organisationen, alla lagen, alla funktionärer. Vi har jättemånga som jobbar kring arrangemanget, så vi är verkligen laddade för det här. Ja. Berätta lite kort om turneringen. Vad är det för lag vi kommer få se här i Umeå under 2 veckors spel nu? Vi har ju 6 klasser. Det är elit herrar, elit damer. Sen är det damallsvenskan klassen, sen är det herrettan klassen. Sen har vi dam 1-2 klassen och herr 2-3 klassen. Så det är 6 klasser, 6 pokaler, 6 segrare som ska utses under de här 2 veckorna. Ja, lyft fram några guldkorn med lag som vi kommer få se här då, förutom de här Umeålagen. Vi är otroligt stolt att vi har fått hit Classics herrar och damer. Finska mästarna på herr- och damsidan som kommer hit. Jättestolt över det. Sen har vi Boleslav som är här igen. Mada Boleslav som är en jättebra tjeckisk klubb. Kom 2 senast i mästerskapet. Det är de som arrangerar Bohemian Trophy. Och verkar ett superlag som har även värvat Milan Tomasek. Sen är det kul. Zug United kom hit för första gången. Som en nykomling här i högsta serien i Schweiz. Så att vi har lite internationella lag, det är vi jättestolta över. Boleslav vann väl även turneringen som ni i Dalen och AIK spelade på första gången, va? Ja, de vann ju den Bohemian Trophy när de slog AIK i finalen och vi kom 3. Så att det var väldigt imponerande. Mm. Och i Zug United har vi lite svensk bekantingar också. Ja, framförallt Billy Nilsson som har varit skyttekung i svenska superligan och toppspelare i många, många år. Ja, ni som inte kan vara på plats, det är bara att surfa in på scandiccup.com och ladda ner Sportsweek-appen där den följer alla matcher och kollar lite grann på webbsändningar och så vidare. Bra, kör vi hårt i helgen! Tack!